Jag drar till spelmuseet. Well, här är jag, spelmuseum, och jag tror inte att det kommer bli så där lång video utan blir en kort en. Så vi får se vad som händer, för jag hörde att det skulle bli tävling och allt. Så, let's go in and find out. All dörren är i alla fall öppet. Som ni kan se är många intressanta saker. Tyvärr har inte jag filmat hela stället, men vill inte spoila för mycket. Så jag låter er se för er själva om ni ens planerar att dra till någon. Oh, vad är det? Mamma mia! Och lyckligtvis så träffade jag John från Malvins studio. En riktigt schysst kille. Nej! Inte den här gången. Träffade honom under inspelningen till Pokémon Go jakten. Ni kan se det under beskrivningen till denna video. Eller så kan ni klicka på den biten. Ja, det gör det. Det är roligt. Och ja, jag gjorde cameo där. Jag sa ju det. Ja, det är rätt. Okej, bra. Tack. Okej, sista nu. Det är sista. Ja, det är rätt. Det är rätt. Åh! Det är sista nu, du. Sådär ja! Fuck human beings, fuck humanity. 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 The country I was born, it's sold to your motherfuckers. You patrol both sides of the border. Oh, I don't wanna listen to your order. New world order, new world order. Haven't got anything to lose. Just nu har vi Nintendo Svenska Mästerskapet och där vinnaren får vinna NES Mini Classic. Och här spelar John från Malvins studio. Ja. Du vet, jag hoppas på en nybörjartur. Jag har aldrig varit där förut. Ja. Kraft. Så gör en knockout för sen gör du det. Vänta, nu! Nu, ner. Ner B. Vadå ner B? What, jaha? Jaha, jag visste inte man kunde så. Kan vi listan för folk som är köpa? Ja. Oh shit. Hjälp mig, hjälp mig. Det är det som köper. Ja. Nej! 1, 2, 3. Nej. Nej. Jag förstår inte riktigt. Okej, nu har jag förstått lite mer här. Oh, shit! Knockout! Han ser på... Watch his laugh! Mega quick! I want to retire! Det känns som att du leder lite. Kan inte jag få den om du vet? I'll think about it! I'll think about it! Eller vi slåss om det för dig, vi boxar. Om vi hamnar på finalen, du och jag, så gör vi det. Alltså, du fick massor av stjärnor, det är inte jag. Ja! Nu! Va? Jag får en stjärnor! Oh! Uno! Dåstress! Vad sa du? Under 5 000. Du närmar mig nu. Nu! Nej! Nu har du chansen! Tryck stål och gör knockout quick! Jesper! Nej!
Oj, nej. Nej. Åh, det är så spännande. Ta det. Det står jag. Stjärnor, jag får göra stjärnor igen. Nej. Jag hade redan glömt bort hur man gjorde. Ja, ja. Jag blir svettig på dig alltså. Jag vill ha en min igen. Nej, det är inte över än! Nu har du chansen! Knocka honom, knocka honom! Fort, fort innan! Nej, nu är det för sent. Men du kom till ledningen i alla fall. Så nu har jag och Malvin Studio, en medlem, har varit på Spelmuseum på Näsfestivalen. Så det är din första besök här, korrekt? Ja. Så från skala till 1 till 10, vad ger du den? Alltså... Först tror jag hade jag tänkt säga 6,5 av 10, ja. Men jag höjer det till 7,5 av 10, ja. Bara tack vare Shigeru Miyamoto och Face Walk. Håller med. Ja. Jag ger det samma butik. Ja, om ni vill ha se mer videon från Malmö i studion finns 3 rekommenderade videos på skärmen. Klicka inte på den här videon, men den här, den är jättebra. Okay. Den här, den är lite sexig, men den är ni barn, håller bort den. Ja. Oink, oink, oink.